The Jinx. Hallå, hallå! The Jinx och välkomna till den stora grottan, eller Cave Factory som modpacket heter. Hörrni, idag så tänkte jag att vi ska dra till End igen. Vi ska nämligen titta på en liten sak som jag hittat där. Och gillar ni Minecraft? Gillar ni serien? Glöm inte att prenumerera, glöm inte trycka en tumme upp och glöm nu inte ringklockan. Hörrni, ser ni min tröja på mig? I beskrivningen under videon finns det en länk till min merch där ni kan köpa en sådan tröja till det fabulösa priset. Jag kommer fast inte ihåg priset där, men det är så jäkla dyrt. Det är perfekt att ha till sommaren i alla fall. Men i alla fall, det vi ska till End. Vi ska till, jag har hittat en labyrint eller någonting där. Nether. Jo. End. End ska vi till. Och då ska vi se om vi kan få en Indipöl. En sådan. Kan vi ta? Vi tar 8 stycken. Så, vi har den där borta. Den ska vi in i. Smack. Så. Nej, vi har inte kommit någonstans. Nej, det var ju snyggt. Så. Okej. Då ska vi se. Vi tar upp kartan. Jag för mig att den var här nere någonstans. Vi har ju alla stjärnorna här. Ska se. Vad tusan det var vi hittade den. Där är någonting. Den här. Så dit ska vi. Och då är det ju bortåt häva. Nej, det är fel. Då ska vi åka så. Så ska vi åka. Så vi åker häråt. Så får ni se hur det ser ut i End. Det här är en sån till. Jag vet inte hur de funkar. I don't know how they work. Vad är det där uppe för någonting? Ballong eller någonting. Men jag tycker det är sjukt häftigt där i End här nu, hörrni. Så, har vi, hur långt har vi kvar? Vi har inte jättelångt kvar, va? Jag skulle tippa att vi nästan är framme, va? Eller har vi åkt förbi det? Vad tog den? Där är den. Så att vi ska ju bara så då, va? Så här måste det bli. Så förbi den här. Oh, jäklar vad coolt det blev. Läckert! Vad är det där för någonting? Det är någon konstig slime ju. Vi måste titta på den. Vi måste kolla på den. Den ser... En slime. Nej! Skit då. Vi får bara vanliga slimebollar ändå. Ah! Shit! Stora de blev. Shit, jag hade en dröm här om natten. Där jag liksom spelade... Om någon som minns Sevtec så fanns det Beneath, ett modpack som hette det. Så den drömde jag om att vi var i den och sprang. Det är en ganska häftigt modpack det, The Beneath. Jäkligt cool, vad heter den? Sån här, typ som en biom, typ som en värld. Kolla den där jäkla då. All right. Det är här borta då. Så här nere. Jag har ingen aning vad det är för någonting. Men den går ju. Så om vi hoppar ner här. Det är ju spånes och grejer här nere också. En torch. För det kan... Jag vill nog inte ta sönder någonting. Så. Lup, så det är sip. Vad är det för spåne? Det är ju en zombiespåne. Men det är massor med såna här. Holy moly. Vad är det? Ancient tome. Wormhole teleported to other players. Oh, nice. Vi är ju bara en spelare ändå på den här. Och musik. Det är musik. Oops, så det är sip. Upsidaisy! Uh-huh. Vi kan ju komma ut. Jag misstänker då att... Oh! Hello! Hello! Hello!
Shit! Det är massor med spawners här ju. Så där. Har vi några mer spawners? Där. Så. Där. Nu så. De tar ju död på sig själva ju. Oh, jäklar. Vad är du för någon? Ah, shit. Jag behöver mat. Han är ju gigantisk. Kom hit då. Bam. Bam. Han är snart död. Den bräckan. Oh, jäklar. Han droppar massor med saker, eller? Så. Vad droppar han för någonting? Där kommer det med. Frågan är om den här spånas fler än vad den ska göra egentligen. Så. Hur lät som kom här bort ifrån? Men där var något mer. Kolla. Mana Steels ingått. Och där är Ancient Tomb, Looting Max, Slimy Seeds. Här, var här har vi Nuke Virus. Ooh, nice. I like it. I like it. Ännu mer. Oh, Witch Hat. Vi har en Witch Hat. Det är nice. Bröd. Blank Rune. Okej. Okay. Där. Vi kastar in lite bösa. Så. Där. Lätta ankar. Där ska vi ha. Så. Då ska vi se. Då tar vi allting. Då tar vi allting. Okej, okay, vi kan ju komma ut där uppe. Vi kom ju därifrån. Så att... vi drar här. Så. Där. Och där, jag såg att du var... Oh, jäklar. Vi går... Ah! Shit! Han teleporterade mig under, den jäkeln. Den jäkeln. Ja. Jag är redo. Jag är redo. Jag är redo för fight. Jag är redo för fight. Kom igen. Hur många är ni? Ni är många ju. Så. Frågan är hur många spawners det finns där nere egentligen. Så att vi... Aha, vi gör ju så här istället. Så där. Oh. Där ja. Så ja. Bam, bam, bam. Tackar. Så, där. Då är vi här inne. De här faktiskt. Skulle jag vilja ha. Jag vet inte vad vi ska ha dem till. Men någonting kan vi nog ha dem till. Där kom du, ja. Hej på dig, du. Hej på dig. Bam, bam, bam. Tackar. Och så tar vi den här. Ooh. Ah, titta. Family Tombstone. Och vad är det? Magic Mirror. Det är ju jättemycket grejer. Holy moly. Macaroni. Så vi slänger in lite grejer. Ooh, där. Vi fick något som... så. Där. Om vi då går upp... Uh-oh. Har jag varit dum nu? Mot en demensen. Det var här vi var. Så. Där kan vi inte gå. Och det var där nere vi var. Så. Vi tar den. Kom vi härifrån? Vad var det vi gick in då? Vi gick ju ner här. Så att vi går ner här igen. Kan du stanna? Så, tack. Så, vi går ner här. För här har vi varit. Är det här då? Titta! Åh! Ett kistrum! Jag spånade där nere. Så, vi tar allting. Där. Vi tar allting. Så, holy creeper. I can see creepers. Frågan är om...
de bara försvinner ju. Så det behöver vi inte vara rädda för. Så. Hello. Så jäkla bra. Vi går ner här nere då. Där har vi en trapwire. Så, vad är det? Knockback 2. Zombie heart. Nice, nice, nice. Och då frågar, vad har vi den där? Vi har 13 pilar. De där tar vi. De där tar vi. Så. Vad har vi här nere då? Här har vi redan varit ju. Här har vi ju satt en sån. Och där har vi sånt. Frågan om inte det var här. Ja, men det var här vi kom ner. Och då kom vi in där ju. Ah, I see. I see. Och så gick vi däråt. Nej, det gjorde inte alls det. Här har vi inte varit. Så. Ah! See daisy. Bam! Bam! Jag vill inte titta han i ögonen heller. Så. Perfekt. Ooh, broken heart. Vi tar multishot. Nice. Det här är så jäkla coolt, hörni. Jag älskar det här. Knockback. Det där jättarna tror jag vi kan äta upp. Little damage to the empty heart contains and sleep in the room. Nej, man. Det är som en charm. I see. Så. Vi kan inte gå någonstans. Jag tror vi har gått igenom alltihop här nu. Och då är vi ju här. Jag tror att vi gick igenom allting, va? Så, ska vi komma upp här. Den har vi lootat. Där kommer vi inte ut. Den här har vi varit också. Vi kommer inte ut här. Då gick vi hitåt. Jag tror vi har gått igenom allting nu, hörni. Två stycken. Lootat båda. Vi går, fortsätter oss uppåt. Oh. Just det, det har också varit. Okej. Vi har tagit med tusan raidat hela den här. Och jag misstänker att den här ska ju egentligen vara inne i en sån här. Utan den ska inte vara ute så här. Tror jag. Men jag tycker det funkade jäkligt bra. Har vi varit inne i denna då? Kom vi in dit. Amen. Då ska vi se. Då ska vi ta oss hem igen. Kan vi se? Vi åkte väl häråt? Väl? Ja. Så vi drar häråt. Så ja, då ska vi se. Och sen var det de här röda. Så här. Frågan är. Där ser vi den. Där har vi den. Vad var det svarta där nere för någonting? I don't know. Så, då ska jag säga. Vi ska ha lite Ender Pearls. De där. Den där gör vi så. Så, då ska jag säga. Då kommer vi hem. Så, då ska vi se. Då ska vi hitta den här också. Det måste ju finnas något enklare sätt att ta sig hem. Så, där. Så. Då ska vi se. Banner. Vad är det där? Det är en Cobalt Shield. Grants immunity to knockback when held or equipped in a curio slot. Det är ingen som man kan hänga upp på ju. Utan det är... Nice. Kolla. Bam. Shit, pommes frites. Hörni, det här var ett kul äventyr. Hörni, gillar oss inte idag, vill se mer, glöm inte att prenumerera, glöm inte att trycka upp och glöm inte din klockan. Så ses vi i nästa avsnitt. Jag kan gömma mig bakom den sådär. Vi gör det bra nu, så ses vi. Ha det bra. Hej då!